en förening här som består nästan av män, och ni ser allting här då. Så när vi skålar nu så ska vi skåla inte för oss män. Men jag kan bara nämna i förbigående, det finns ingenting som är så virilt och manligt som filatelistföreningar. Det har jag kollat på Google och har statistiskt belägg för detta. Det är inte bara vi som boxas och så, kvinnor boxas också. Det finns sjökaptener som är kvinnor. Men i filatelistcirklarna är det män, nästan utan män bara. Så vi ska skåla för att vi har vårt 100-årsjubileum ikväll, va? Och du får ta era glas om ni har nu vin eller öl, det spelar ingen roll. Men vi ska skåla så det hörs. Ja. Skål! Ni får gärna dricka vatten också, ni får dricka saft om ni har. Ni får avstå från vin och drycker. Jag kan nämna vad jag nämnde bland annat hemma. Att filatelin har skapats en fransk frimärkssamlare. Han heter Georges Heppe och har publicerat en tidskrift som heter Le Collecteur de Timbre Post. Alltså frimärkssamlare. Det finns ingen här frimärkssamlare. Tidningen. Och den kom till 1864, den 15 november. Så att det här namnet filateli kommer från en fransman. Och sen kan jag nämna att han har komponerat detta utav två klassiska grekiska termer. Philo, det betyder kärlek till. Och sen har vi det andra namnet då på grekiska. Och det är teleia. Och det betyder man har en skatt. Alltså, det är vän av skatter. Sen är det olika. En del har ju samlat frimärken som är värda mycket. Andra har samlat det kanske från början då. Som inte har några skatter att titta på, men det betyder ju, filatelin betyder skatt, va? Kärlek, skatten. Sen är ju skatten olika för oss. Vi har hjärtat på vänster sida, andra har på mitten, andra har lite högersatt. Men alltså, en del samlar motiv, andra samlar bred kuvert och andra samlar ju på bandmärken. Ni har ju allt möjligt. Motiv som jag samlar på exempel vattenfall, för jag kommer från Mölndal. Vi har stort vattenfall, 48 meter. Och samlar på alla, det senaste nu alltså, som har skrivit arbete på. Det var katarakter och det är vattenfall som strömmar då, men det ska synas att det är ett fall. Och sen samlar på jästa produkter också, som vi, som jag jäser hemma. Så man kan samla på det man tycker som passar en, va? Som är en hobby. Allt möjligt kan man samla på. Sen var jag med i Kanadas kungliga filatelistsällskap när jag jobbade i Kanada. The Royal Canadian Philatelic Society. Och de hade möte på torsdag kvällar. Vi har det på tisdag kvällar här. Nu har de bytt, såg jag, de har bytt från torsdag kvällar när jag jobbar i Kanada till måndag kvällar. Så att det är olika. Men de har då avdelningen alla provinser i Kanada. De har 10 provinser. Då. Och deras förening som jag är med i, The Canadian Philatelic Society, de har ett år senare bildat sin vik. Vi är äldre. Vi är 100 år nu. Men de är 99 år. Så det kan vi skåla för det också, tycker jag. Varsågod. Oj, det där. Jag tänkte lämna hans klart. Torsens klart. Kjell Kroni, många som känner igen sig i våra namn. Det är med allihopa. Tack ska ni ha. Tack för att jag fick säga mitt. Tack.